Ingmar var världsmästare, men han trodde aldrig han var det. Det är lite skillnad. Jag tog det där ganska... Men det måste ändå ha förändrat ditt liv ganska avsevärt. Ja, det gjorde det naturligtvis. Jag menar, jag hade ju ingen taskig ekonomi innan heller. Och hade klarat mig med den jag hade då. Men den ändrade ju naturligtvis ekonomiskt och... Ja, det är att jag till exempel flyttade till Schweiz. Det gjorde jag ju innan matchen. Men för jag förstod ju vad det lutar. Ifall jag hade vunnit alltså. Så att... det ändrade mitt liv fullständigt, ja. Psykologiskt också, tycker du? Mentalt? Ser du människor på annat sätt efteråt? Är du... Klart, man får en erfarenhet som är bra att ha. Kände du någon avsmak? Någonting efter att ha tvingats bulta på Floyd så mycket? Nej, det gjorde jag inte, för att det blir en sån... automatiskt så släpper man inte en sån chans. När man ser... att man har fått dem i golvet en gång till. Alltså, jag sopar ju till honom bakifrån nästan det vid ett tillfälle. Och det är ju bara det att man är så på det och så ska, vill inte släppa chansen. För att hur många är det som inte har väntat lite och det har vänt på sig igen? Alltså. Så det hade jag aldrig. Jag hade inga sådana känslor. Är du medveten om att du... i detta lilla land har kommit som det största idrottsämnet. Den största, står för den största idrottsliga prestationen genom tiderna. Tänker du, men förstår du det? Nej, jag tänker väl inte så på det. Utan jag tycker nog att... det är nog, visserligen gick det bra för mig i boxningen alltså, men det sedan finns det andra killar som har gjort förnäma prestationer där i Sverige också. Som glöms bort när det kommer det sånt här sak på tal. Att man börjar jämföra varandra. Väldigt svårt. Det har också med myten att göra. Därför den här natten... då det var så varmt i Sverige, så kommer de flesta som har åldern inne ihåg vad de gjorde just då. Ja, och det har ju sin förklaring, för att om man tänker sig, den här hade ju en träningsperiod på över 3 månader. Där tidningarna runt om i Sverige matades med uppgifter nästan dagligen. I storstäderna var det i varje fall dagliga rapporter från min träningskamp. Om varje rond för rond och så här. Så att det blir ju som en sorts hypnos. Och så när det blir det, den avslutningen på det hela. Pang, vi vann alltså. Då sätter det sig fast, den saken är klar. Jag har ju inte åldern inne för att minnas det här, men det är fantastiskt att se de här gamla bilderna av detta häftiga idrottsögonblick. Men ni har åldern inne båda två. Ja. Rolf, vad är det för känslor när du ser programmet? Ja, det är ju... man kommer ihåg då hur det var, och det var väldigt... vi var ju uppåt allihopa i familjen och runt omkring. Så... och det är ju trevligt att se nu igen faktiskt. Minns du något speciellt, någon känsla, något ögonblick från själva matchen? Du som satt ja, så nära. Ja, det... vad jag kommer ihåg, det var ju hans väg att boxa när han började och känna med sin vänsterkrok där. Då förstod jag att han hade tittat in hur han skulle bära sig åt. Mm. Och det visade ju sig snart också att han... högern kom ju. Mm. För han boxade alltid på det viset. Mm. Att han kände sig för och såg sig för hela tiden. Så det är väl det jag kommer ihåg mest.
Så du var ganska lugn där vid sidan av? Nej, det var jag inte. Jag var aldrig lugn. Det var mitt problem. Att jag var ju alldeles för nervös. För egentligen att titta på det. Så jag var inte så nervös när jag var med själv. Men just när Ingemar boxade. Då var det väldigt nervöst. Jag såg på dig, Lennart, under det här programmet att det börjar lysa i ögonen på dig när du ser de här gamla bilderna och hör referatet. Ja, det gör det. Det känns som igår. Det är fantastiskt att vara 50 år bara back. Det är bara, ja, exakt, det känns som igår. Hela, jag har lyssnat på det referatet, Lennart säger emot det så många gånger så man känner igen det hela. Mm. Vad säger du om du ska analysera Ingemars boxande rent tekniskt och taktiskt i den här matchen? Ja, det är helt suveränt faktiskt. Det kanske ser väldigt enkelt ut och det är enkelt också. Det är ofta det enkla som är det suveräna. På, så enkelt han utmanövrerar Floyd Patterson som vill ju, som Ingemar säger, slå serier. Ingemar sträcker ut sin vänster, stoppar honom hela tiden. Och det hade Ingemar, han hade varit och tittat på när Floyd mötte Brian London. En och en halv månad innan Ingemar-matchen. Och då såg Ingemar detta att så fort London, som inte var direkt någon större boxare, stack ut sin vänster så fick stanna Floyd upp. Och vi ser det hela tiden, Ingemar vänster, Floyd stannar upp. Floyd får bara slå singelslag och när han kommer med de här singelslagen och satsar så tappar han balansen och kan då inte följa upp. Så ja, det är suveränt boxat. Och hur han förberedde och hans första höger, alltså den är helt enorm. Jag har då rätt många års erfarenhet av amatörboxning, vill säga, men jag har varit i de stora länderna, Kuba och Ryssland och fått upplevt många bra turneringar och OS och VM. Men det här högerslaget, alltså, jag har aldrig sett någon som har det här. Så att säga, han hade varit suverän idag också. Det menar du? Absolut, men hade han fått träna som de gör idag. Det här var han född med, alltså den här tajmingen och det här och finner vänster, precis som Roll säger, vänster och så vänsterkroken. Han balanserar kroppen perfekt och så kommer högen ända ner från golvet, upp genom höften och ut. Alltså det, ja, suveränt. Ja. Rolls, du berättade ju förut att han nästan var hånad i USA utav skribenterna och journalisterna före matchen. Ja. Vad sa de efteråt? Ja, efteråt var det väl lite annorlunda. Men jag kommer inte ihåg i detalj vad de sa, men de var ju förvånade att den här högen som han hela tiden hade snackat om, eller som de snackade om, att den kom så fint. Så, men om du hörde så sa Floyd vid ett tillfälle i en intervju här att han var i sån fin form och det var han ju alltid. Och han poängterade då att han slog ner sina sparringspartner. Så det var ett mått, i Amerika var det ett mått på att du var i fin form, men så tränade aldrig Ingemar. Han slog ju inte ut sina, eller slog ner sina sparringspartner. Medvetet. Mm. Om det sen hände, det vet jag. Det kan ju det göra ändå. Mm. Så det är skillnaden. Du var ju med under de här två månaderna inför matchen och under matchen. Och var väldigt nära Ingemar. Men den som var allra närmast Ingemar under den här tiden, det var ju förstås Birgit Lundgren som sedermera blev fru Johansson då såklart. Som av naturliga orsaker kom närmare än någon annan. Birgit finns med oss nu på telefon, hoppas jag. Ja, det gör jag. Om du ska minnas tillbaks och tänka på det här dygnet och den här matchen, vilket är ditt starkaste minne? Ja, alltså jag ska säga att jag kommer inte ihåg så himla mycket om det, av matchen, detaljer så. Jag var ju naturligtvis väldigt glad att Ingemar vann. Och sedan så kommer jag ihåg att jag var lite ledsen för att Floyd, jag tyckte synd om Floyd och Floyds familj. Det kändes precis som att Floyd hade mycket mer att slåss emot än vad Ingemar hade om man ser till situationen i Amerika 1959. Men det var ju, för oss var det ju jätteroligt och i omklädningsrummet sen kom jag ihåg att det var en väldig kaos och nu kommer jag inte ihåg vad han hette, men jag kommer inte ihåg det förut, som var inne där nere och tjoade runt skådespelaren, vad skam. Errol Flynn, ja. Bra på örat eller någonting hade han tagit och skäggig och risig såg han ut, men han hade någon dam med sig och
och förde väsen där nere i omklädningsrummet. Och sedan så minns jag ju hur vi åkte runt på Gripsholm och vad de heter, svenska restauranger i New York, och hälsade på alla svenskar. Så det tog ganska lång tid på natten. Men som vi avslutade då med på en mjölkbar, eller vad vi ska kalla det, i närheten, och så köpte vi tidningen med oss när vi gick hem. Så det var den stora festen. Ja, det var inte festblåsa och smoking på kvällen efter matchen där. Det var en donutbar var det, va? Var det så? Ja, det var det. Men festblåsa tyckte ju man att man hade på sig redan under matchen. Så den fick hänga på hela tiden. Nej, det var ju väldigt spännande och så. Härliga minnesbilder. Tack så jättemycket för att du tog dig tid att vara med. Ja, tack ska du ha. Okej. Hej. Hej. Och många röster om matchen är det här i studion också förstås. Men vi har fler ändå, och vi har klippt ihop följande analyser utav den här matchen. Han börjar precis som man ofta börjar. Väldigt, väldigt lugnt. Jobbar bara från jabben. Inga risker. Säkerhet är det viktiga. Och så får han in den här träffen. Och sen så för första gången faktiskt i sin karriär så är han oförsiktig. Otroligt oförsiktig. Men jag tycker att han gör rätt beslut. Han tar ju ut av honom. Taktiskt så boxar han perfekt, och det är det som Floyd har svårt för. Att här möter han en boxare som jobbar med sin taktiska, den taktiska biten i matchen 100%. Ingemar släpper aldrig taktiken, nämligen att han ligger precis utanför räckvidden för Floyd. Så fort Floyd närmar sig så ser man hur Ingemar backar undan hela tiden. Ingemar slår jabben snabbt och sen backar han undan precis så Floyd aldrig får kontakt. Och det är det som vinner matchen åt Ingemar. Jag tycker han rör sig smidigt och lätt i ringen faktiskt. Som jag kommer ihåg, det var något år sedan jag såg den här matchen. Så jag hade en bild av att han var mer orörlig. Men han rör sig fint och kan styra Patterson hela vägen liksom. Ingemars stil där, det är ju att just att han rör på fötterna så pass snabbt, och samtidigt kan han jabba, boxa med sin vänsterjabb, och sen när läget kommer då så kommer högern blick snabbt. Och så det han gör han väldigt bra, men han har inte samma register som Floyd till exempel. Floyd är har ett större register rent tekniskt, men taktiskt så är Ingemar den smartare. Han har ju en av de bästa jabbarna i svensk boxningshistoria, och det är en av de bästa jabbarna inom boxningshistorien också skulle jag säga. Det är en väldigt, väldigt bra jabb, väldigt teknisk, kanske inte så hård. Men den är där i ansiktet, irriterar och irriterar, och det är därifrån han jobbar. Och efter den så bygger han fotarbetet, och det är det som är det genialiska. Det är det Floyd har problem med. Han får en jabb, och sen så eftersom Floyd är kortare så måste han ju rulla under jabben och ta sig in. Men så fort han gör det så tar Ingemar några kliv tillbaka, och så är jabben där på näsan igen. Så det blir lite överdos av svenskt läder där för Floyd. Jag tyckte efter första nedslagningen då skulle ringdomaren Ruby Goldstein skulle varit framme direkt där, för Floyd vände sig om och tror att gången har gått. Han är på väg att plocka ut tandskyddet, Floyd, för han ska gå till sin ringhörna där. Men så där på något vis, Floyd har inte rätt att vända sig om. Det är första misstaget. Men sen har Ingemar heller inte rätt att slå i nacken. Det andra misstaget. Så står 1-1 i misstag där. Och största misstaget är Ruby Goldstein, som inte ingriper där på något vis. Men det var andra tider då också. Så att man vet inte riktigt vilket snack eller vilken diskussion som har föregått det här. Ruby Goldstein kan ha fått instruktioner från promotorn till exempel. Eller från eller ett allmänt tryck från omgivningen att en världsmästare, den stoppar man inte om man inte ligger rakt lång. Jag tycker att jag hade kunnat bara ingå i drag och vad säger så. Nej, men just att hans rörelse runt i ringen och liksom sätt att hantera jabben som säkerhet före och efter högern, ganska modern faktiskt. Konsekvent, snabb, modern, tålmodig, några av omdömena. Du kallar honom också modern, Lennart, i hans sätt att boxa. Absolut. Det gör jag. Återigen säger jag, allt går ju framåt, idrotten går ju framåt så att säga. Men hade Ingemar Johansson varit idag så hade han absolut varit minst lika bra. I och för sig kanske inte då i tungvikten, de är ju lite mer idag, men då hade det varit krusivikt så hade han säkert varit champion. Med det slaget, med det taktiska, ja även fotarbetet som Anna Rorell nämner, det är ett väldigt bra fotarbete. Mm. Rolf, jag vet att han mer eller mindre uppfann ett träningsredskap, den så kallade majsbollen. Ja, en slungboll. En slungboll, berätta, vad var det för någonting? Ja, det var någonting han tyckte, det var ju en vanlig slungboll helt enkelt.
Och han tyckte den fungerade bra, för den var ju... den satt ju inte som en vanlig boxboll fast så, utan den svängde ju lite hur som helst. Så det, och det tyckte han var jättebra. Den blev oberäknelig, ja, på något sätt. Ja, kan man säga lite grann. Härligt, det är många, många röster om den här matchen. Den rösten som kanske är allra mest förknippad med matchen har ni redan hört. Det är förstås Radio Luxemburgs Lars-Henrik Ottosson. Ni fick ju, de som minns det fick ju ratta in mellanvågen en gång i tiden för att kunna lyssna på den här fantastiska sändningen. Sveriges Radio fick ju som bekant inte sända. Men Ottosson, för han var det här det största ögonblicket i referentkarriären. Jag åkte faktiskt till USA för att träffa honom. Det är ju boxningshistoria. Det är ju mera boxningshistoria än något annat, genom att en av de sista matcherna där det bara fanns 8 viktklasser. Jag räknade ut det här om dagen att nu, idag finns det 74 världsmästare. Då fanns det 8. Historien om Lars-Henrik Ottossons liv låter sig inte berättas på några få minuter. I december fyller han 87 år och fortfarande är han imponerande produktiv. Skrivandet är den stora passionen, och på arbetsbordet hemma i Vero Beach i Florida ligger utkast till en ny bok han snart hoppas kunna ge ut. Ottosson tycks ha rest överallt och mött alla. På väggarna hänger foton av möten med kungligheter och presidenter, och bland de starkaste minnena finns naturligtvis mötet med en svensk boxningskung. Ja, ni känner kanske igen den blonda kalufsen där bakom. För att komma upp i ringen så fick jag hitta på lite grann. Nämligen, jag tog fram mitt pass och så höll jag över Otto, så de bara sa son. Och så sa jag, Ingmars bror. Och då släppte de upp mig för de andra. Så jag gick mig upp i ringen för att kunna göra ett par ord med honom. Och jag var så entusiastisk i detta, att jag kunde inte säga Edvin Ahlqvist, utan jag ruttade ut Edvin Adolfsson. Han berättar att han inte är speciellt nöjd med referatet, men det har sin förklaring. Sladden till mikrofonen var för kort. Det tog mig en hel rond att få en förlängning. Men i början då, när folk ställde sig upp, så kunde jag inte ställa mig upp. Det hade jag bara... hade jag 15 presskillar framför mig. Så där stod jag och undrade vad som hände. Och då lyckades vi i alla fall få en förlängningsladd till det hela. Och det gick det bra. Men nocken, den såg han. Och nocken minns han. Jag visste att Ingemars vänsterhook var någonting som alla hans matcher öppnade. Och jag satt liksom och väntade på honom. Och jag satt nästan... när jag pratade om andra grejer så tänkte jag huvudet hela tiden. Där fram hoken, vänster hoken, vänster hoken. Det var en vänster hok som öppnade för Thors Hammer som gick in. Lars-Henrik Ottosson, alltså Rolf, när ni var borta i USA inför matchen då, det var ganska mycket svensk media där om jag förstod det rätt, som levde ganska nära er. Ja, det var det. Det var ju journalister från Sverige. Krusner, Lena Krusner, Sven Pettersson, SP, och Rune Moberg. Och de fick vara nära verkligen, för jag menar, ja, numera så kommer ju journalisterna inte nära, nej, de stora idrottsmän. De var ju som Ingemars kompisar, kan man säga. Mm. Ja. Och så vill han ha det också? Ja, det var inget fel på det. Mm. Och efter matchen då, efter det som blev det klassiska referatet här, ja, hemma, mm, hade ni någon känsla för innan ni kom tillbaka till Sverige vad Ingemar faktiskt hade ställt till med? Nej, det kan man ju inte ha, utan vi tyckte det var jättebra och klart. Och förstod ju att det var väldigt stort, för det hade ju inte hänt förut. Smedlinga vann visserligen, men det var ju längre tillbaka. Och sen, ja, så det var helt otroligt, det är klart. Mm. Hur stort skulle du, Lennart, säga att det här är i svensk idrottshistoria om du ska placera in det? Ja, jag personligen placerar in det som det största.
Nu gillar jag många idrotter så att säga, och för inga idrottsinsatser som Ingmar så fint säger. Men absolut, det är det största som har hänt någonsin i svensk idrottshistoria, just det speciella ögonblicket. Absolut. Mm. Att bli the heavyweight champion of the world så att säga. Vi ska också komma ihåg då Sverige och USA, det var ju längre avstånd på den tiden. Att en arbetargrabb från Sverige, stensättare var han väl, Ingmar, va? Mm. Ja, det var han. Ja. Och blir då professionell boxare och åker över till USA och möter då världsmästaren. Vi hade ju läst om Jack Dempsey, Joe Louis, det här var ju Rocky Marciano, det var ju glorier. Och så kommer en enkel svensk arbetargrabb och tar titeln. Jag kommer ihåg också, det var någon lyft för oss, vår generation så att säga. Han lyfte oss och sa, kan han, så kan väl vi. Alltså det är enormt. Mm. Jag finner inte ord till det. Schmeling nämnde du, tysken där, Rolf, som var, så Ingmar blev ju inte den första icke-amerikan som vann titeln. Det var en italienare som hade vunnit innan också. Men vi har bett vårt lands kanske största och mest bekanta boxningskännare, Olof Johansson, att placera in Ingmar Johansson i boxningshistorien när det handlar om tungvikt, och vi har också bett honom att ranka de tre främsta tungviktarna genom alla tider. Ja, vi kan sätta tredje platsen först då. Vi tar Jack Dempsey på den. Dempsey var 20-talets stora idol. Det var en brytningstid då sporten äntligen blev en riktigt gigantisk historia. Och den som faktiskt skapade det här var Jack Dempsey. Höll VM-titeln från 1919 till 26, som var inblandad i 8 riktigt tunga VM-fighter. Han vann 6 av dem, men det är nästan förlusterna som gjort honom mer berömd. Den ena av dem är den långa räkningens fight mot Gene Tunney, där han ju faktiskt slår ut Tunney men inte får med sig räkningen i tid utan förlorar på poäng. På andra plats då, där kommer min personliga favorit. Jag hade med hjärtat kanske vill ha haft honom på första, men nu får det bli tvåa, därför att han möter någon som, ja, ni förstår strax varför. Det är Joe Louis jag pratar om, och Louis är 30- och 40-talets stora idol. Den här mannen höll VM-titeln från 1937 till 49 i 12 år. Faktum är att han dominerade branschen längre tid än så, märkligt nog, därför att han var redan i elden som kanske det största namnet 35 och framåt. Han kommer även att dominera tiden efter 49 när han väl har avgått, och alla tjatar på honom att han ska komma tillbaka. Och tyvärr gör han ju det och förlorar sig mot S.A. Charles 51. Fortsätter sedan att boxa och vinner faktiskt en lång rad matcher. Trots att han inte alls håller längre samma standard, så han är ändå kvar i världstoppen ända tills Rocky Marciano slår ut honom. Under den tiden han är världsmästare så går han 26 VM-matcher och vinner samtliga. Tar titeln från Braddock och försvarar den otroliga 25 gånger. The greatest kallar han sig själv, och det var han. Det går inte att komma ifrån. Det är inte enbart boxning det handlar om när Ali klättrar upp på första plats. Han var mycket, mycket mer än så. Även om det var en Dempsey som så att säga bröt karriärerna borta på 20-talet och en Louis på 40-talet som bröt rasbarriärer, så är detta en man som nu plötsligt blir ett household name, som det heter. Går hem i varje hem, runt hela jordklotet. Fullständigt obegripligt. Som boxare så höll han alltså VM-titeln 3 gånger. Han höll den från 64 tills han tvangs ge upp den 1970. Då hade han varit borta ur ringen i några år därför att man inte tillät honom att boxa. Sen kom han tillbaka. Misslyckades först mot Frazier, men tar så småningom tillbaka VM-titeln 74 och håller den till 78. Det är då han bland annat gör The Rumble in the Jungle och spöar George Foreman om titeln. Och sen så möter han i The Thrilla i Manila Joe Frazier och stoppar honom i 13:e ronden. Fullständigt fenomenala, gigantiska boxningsmatcher. Ja, vi är väl många som hoppas att Ingmar Johansson ska hamna högt i en sån här lista, men med 3 VM-matcher, varav en vunnen, 2 förlorade, låt vara i en fantastisk trilogi som matchar det allra mesta i den vägen genom boxningshistorien, så räcker ändå inte det för att komma högt i en sån här lista. Det går bara inte. Det är ju
enorma giganter. De 10 högsta i det här gamet är allihopa fenomen som du har boxat under många, många år och hållit VM-titeln länge och försvarat den många gånger. Nästa grupp på 10 är också väldigt, väldigt tuffa killar. Men det är någonstans i nederdelen av den listan, 20-21 plats kanske. Kan vi nog peta in Ingmar med lite välvilja måhända. Det är ju 34 man totalt som har hållit den riktiga VM-titeln i tungvikt. Och det är helt fantastiska givetvis att han är en av dem. Låt oss säga att han ligger på en, ni vet, otouchbar 21 plats. En otouchbar 21 plats, ja. Och ni får reagera på det, Lennart, vad säger du om det? Ja, det är väldigt svårt att sätta sig in i det här. Jag sätter ju Ingmar väldigt högt som boxare, hur han genomförde matcher och sådana saker. Det är så jag ser det, boxningsmässiga. Olle Johansson, det historiska perspektivet mer. Så, jag har inget bra svar faktiskt i det enda målet. Men boxning är så svårt. Mm. Friidrott, det kan vi ju möta tider i längd, hur högt man hoppar och sådana saker. Vi har ingen måttstock i boxning så att säga. Har lillebrorsan något bättre svar då? Nej, det har jag inte, för det är ju görsvårt att bestämma sådana här saker. Men Olle Johansson däremot, han är ju 10 000 kronors fråga vinnare i boxning. Mm. Så han vet ju vad han pratar om. Vi litar på honom. Ja, vi litar på honom. Men de största någonsin då? Han har ju sin topp 3-lista där. Om ni ska välja den största bara, vad säger du då? Ja, jag tycker Joe Louis. Därför att? Därför att han gjorde inte som Cassius Clay, tog massa stryk i onödan. Hade Cassius Clay boxat som han kunde så, och inte hållit på med att spela pajas, så hade han ju utan tvekan i mina ögon varit den bästa. Men det där han höll på med, det tillhör inte, tycker jag. Även om du klarar av det, men han har ju inte klarat av det, det ser ju vi på hans... hur han är idag. Mm. Men du håller inte riktigt med då? Nej, jag håller med Olof Johansson där. Jag sätter Muhammad Ali. Just det här, som Olof bland annat betonade, det här bredare perspektivet som Muhammad satt i boxningen. Sen kan vi ju säga att Ingmar Johansson boxade ju så när han blev diskad i OBS-finalen 1952. Så jag tror Ali kan studera Ingmar. Men jag sätter Muhammad Ali som nummer 1, ja. Kort bara, kommer vi någonsin, tror du, få en svensk världsmästare i tungvikt igen? Nej, det tror jag inte. Och ditt svar? Det tror inte jag heller. Och varför? Är ni så glasklara på ett nej? Boxningen är en väldigt tuff och hård idrott, en kampidrott. Den är inte, under Ingmars tid då, en typisk arbetaridrott, grabbar kunde slå sig fram. Idag är det så mycket mer som lockar. Jag vill inte säga att man kanske kan ta sig lättare fram än andra idrotter. Jo, det vågar jag nästan säga. Det fordras så väldigt mycket, så jag tror ingen är beredd att satsa på detta. Nej. Då får vi passa på att njuta en gång till av det här ögonblicket. För vi ska avsluta den här timmen med att återigen blicka tillbaka till Yankee Stadium och 1959. Och den match där alltså en boxare från lilla Sverige och lilla Göteborg.